kamrater. Vårt sätt att leva tillsammans måste förändras. Ni barnarbetare i Kinas slavfabriker, ni mördade under Israels ockupation, ni lemlästade under USA:s kulor. Vår kamp är även er, er kamp även vår. Vi är kamraterna som marscherade i Ådalen. Vi är kvinnorna som krävde rösträtt och restaurangbiträderna som startar sin första fackklubb. Tanken svindlar. Före oss i en rörelse, i ständig rörelse, tusen och åter tusen på gågator och torg, viljande annat än givna sanningar. Före oss mot elskåpens siluetter. Före oss med fackmötena, diskussionerna, strejkerna. Här går påsar med människor i händerna, upp från ännu ett köpcentrum. Här sluter människorna ögonen och vänder ansiktena mot den första vårsolen. Sådan är socialismen. Inget ord eller något som får ta tid. Inte en utopi, trevlig att tänka på så här på första maj. Socialismen är det som slår tillbaka mot den förlorade arbetsglädjen, mot underbemanningen, maktlösheten. Socialismen är någonting som bryter igenom allt det grå, så försiktigt våldsamt som en storm byggs upp vid horisonten. Här ska det kortsiktiga tvingas backa för människorna. För det finns ett annat sätt att leva än det som getts oss hittills. Vi träffas nere på torget. Vi har flygbladen i händerna nu. Så här ser motståndet ut. Vardagligt, uthålligt, nödvändigt. För kamrater, framtiden är det vi gör idag för att förändra imorgon. Det var delar av Jenny Wrangborgs dikt som hon skrev till 1 maj 2010. Och visst finns det mycket att demonstrera mot idag. Massarbetslöshet. Kampen för kvinnors rättigheter har drabbats av bakslag efter bakslag. Sjuka människor utförsäkras samtidigt som arbetslösa utsätts för tvångsarbete. Barnfattigdomen ökar. Det skärs ner på kulturen. Det råder bostadsbrist. Otryggheten på arbetsmarknaden ökar. Riskkapitalbolag drar vinster ur skolor och vårdcentraler. Gemensamma nyttigheter avregleras. Tågen står stilla. Och gemensam egendom säljs ut. Ja, vi som vill skapa jämlika samhällen med minskade klyftor, vi har de senaste 20 åren försökt att försvara de solidariska, demokratiska och jämlika inslagen i vårt samhälle. Det känns som om det var rätt länge sedan som vi formulerade en reformagenda som många människor kunde samlas kring och som upplevdes som genomförbar. Kamrater, det är dags att göra det nu. För en knapp vecka sedan demonstrerade tusentals människor över hela landet mot att sjuka utförsäkras trots att de är för sjuka för att arbeta. Här i Göteborg på Götaplatsen visade många sin förtvivlan över att sjuka tvingas till arbetsförmedlingen och att den som är sjuk kränks och ifrågasätts. Annika Holmqvist var i höstas en av dem som drabbades av regeringens utförsäkringspolitik. Annika lider av den sällsynta sjukdomen akromegali. Enligt läkare har hon ingen möjlighet att arbeta. Ändå vägrade Försäkringskassan att ge henne sjukersättning. Annika blev allt sjukare och psykiskt svagare. Samtidigt som hon gradvis förlorade all den ekonomi hon byggt upp. När hon nekades sjukersättning så ansökte hon om socialbidrag. Då blev beskedet att hon måste sälja sin bostadsrätt först. För var skulle hon så fall bo? Ja, det upplyste inte socialtjänsten om. Annikas dotter, Emily, skrev om sin mamma i valrörelsen. Emilys slutsats blev: detta är Sverige 2010 under borgerligt styre. För mig är inte detta vilket val som helst. Det handlar inte om abstrakta plånboksfrågor. Det handlar om en människa och hennes rätt till värdighet.
Annika. Annika är inget enstaka undantag, som Fredrik Reinfeldt tycks tro. Det handlar om människor som du och jag. Det kan vara vår syster, vår granne eller vår arbetskamrat. De kosmetiska förändringar som regeringen nu säger sig komma med, de löser inte grundproblemet. Ibland så sjunger vi i Arbetets söner strofen "Människovärdet fordrar vi tillbaka". Och nu menar vi det, bokstavligt. Vi demonstrerar idag för att avskaffa de fasta tidsgränserna. Låt läkarna avgöra arbetsförmåga och stoppa utförsäkringarna. Första maj-firare. Regeringens vidriga människosyn går igen i behandlingen av långtidsarbetslösa. Sen 2006 har långtidsarbetslösheten ökat markant och fördubblat bland kvinnor. Efter 300 ersättningsdagar så skrivs arbetslösa in i något som kallas jobb- och utvecklingsgarantin. Det låter ju rätt bra. Men det handlar inte om vare sig jobb eller utveckling. Efter 450 dagar så överförs alla som är 25 år eller äldre till fas 3 i jobb- och utvecklingsgarantin. Då har man en skyldighet att ta anvisat arbete hos den arbetsgivare som Arbetsförmedlingen bestämmer. Idag är det drygt 25 000 människor som befinner sig i fas 3 och arbetar utan lön. För den ersättning som de här människorna har, den är usel. I bästa fall 65% av tidigare lön, i sämsta fall socialbidrag. Arbetsgivarna däremot, de får 5 000 i månaden för varje långtidsarbetslös som de bereder en plats. Och de betalar inte ett öre av den arbetslöses ersättning. Deltagare i fas 3 utnyttjas ibland för att utföra ordinarie arbetsuppgifter som oavlönad arbetskraft. I andra fall så erbjuds de ingen meningsfull sysselsättning alls. Kamrater, så här kan vi inte ha det. Långtidsarbetslösa ska inte användas som billig arbetskraft av samvetslösa företag. Vi föreslår därför att vi ersätter fas 3. Fasa ut fas 3. Och istället, se till att erbjuda långtidsarbetslösa arbetsplatser i det som vi kallar övergångsjobb inom stat, kommun, landsting, ideella organisationer, där det ska få pågå i högst 2 år och ske enligt kollektivavtal med riktiga villkor. Vi vägrar acceptera den här moderna typen av slavarbete. Avskaffa fas 3. Men det här är ett exempel på att arbetsköparna har flyttat fram sina positioner. Nu har man deltidsanställningar, provanställningar, korttidsanställningar, visstidsanställningar, vikariat, ersätter fast anställd personal med bemanningsföretag. Ja, sätten att smita ifrån anställningstryggheten är många. Sverige ska inte bli ett land där arbetslösa bjuder under varandra i lön för att få ett jobb. Kollektivavtalens ställning måste förstärkas. Godtyckliga uppsägningar måste bekämpas. Arbetsgivarnas makt över anställningarna måste brytas. Rädslan på arbetsplatserna ska ersättas av krav på rättvisa villkor och arbetsplatsdemokrati. Vi demonstrerar för trygga anställningar med en lön att leva på. Mötesdeltagare, högern tror att arbetslösa och sjuka är lata människor som helst vill hålla sig undan arbete. De tror att alla vill sko sig på andras bekostnad. Men låt mig säga till Fredrik Reinfeldt, Jan Björklund, Maud Olofsson och Göran Hägglund: på sig själv känner man andra. Det är ni som är giriga och lata. Det är ni som tar varje tillfälle att berika de redan rika. Och ni har fel.
Människor vill jobba och bidra, men ni förvägrar dem den rätten. I Sverige idag har sjukdom kommit att innebära fattigdom. Och särskilt hårt drabbas kvinnor. Den försämrade sjukförsäkringen har inbringat 26 miljarder i besparingar för samhället. Och det är de sjuka som har fått betala. Och i den gruppen är 7 av 10 kvinnor. Samtidigt så har regeringens politik inneburit att 26 miljarder har man sänkt skatter för den rikaste tiondelen i samhället. Och i den gruppen är 7 av 10 män. Det är tydligt att regeringens politik gynnar högavlönade män, medan kvinnor som lever i fattigdom blir allt fler. Antalet kvinnor ökar, och särskilt bland gruppen ensamstående med barn. I den gruppen lever 1/4 under den relativa fattigdomsgränsen. Och nu ökar också barnfattigdomen åter i Sverige. Barns fattigdom beror på fattigdom hos vuxna. I Rädda Barnens undersökning om barnfattigdomen beskrevs några typiska fattiga barn. Ett var pojken som kom tillbaka till skolan efter sommarlovet och skrev en uppsats med rubriken "Mitt sommarlov". Och så beskrev han hur de hade gjort utflykter till djurparker, hur de hade rest till Danmark, hur de hade besökt Tivoli. Men ingenting var sant. Han ljög ihop allt därför att han skämdes för att hans mamma inte hade haft råd att ta med honom någonstans på semestern. En flicka kom till sin mamma och sa: "Mamma, ta den här 20-lappen. Jag har sparat den och jag tror du behöver den bättre än jag." En annan flicka sjukskrev sig när hennes klass skulle åka på skolresa, för det kostade 100 kronor att följa med, och hon vågade inte be sin mamma om de pengarna. I den här gruppen finns barn som inte har råd att köpa glasögon och som därför kommer efter i skolarbetet. Och vi säger att alla barn ska ha samma möjlighet att följa med i undervisning. Och därför så kräver vi alla barn ska ha rätt till glasögon. Det är ett av Vänsterpartiets viktigaste krav i omvalet till Västra Götalandsregionen. Fria glasögon till alla barn. Nyligen så måste jag säga att jag slog upp tidningar gång efter annan och tyckte att det var någon sorts reaktionär festival på gång. Det började med att Anders Borg uttalade sig och sa att undersköterskor och barnskötare har för höga löner. Sen fortsatte det med att nyliberalen Johan Norberg fick på DNs debattsida bre ut sig och ifrågasätta rätten till semester. Sen så fick ett antal så kallade forskare samma debattsida till sitt förfogande, där de fick ifrågasätta rätten till abort. Och sen så kom internationella badmintonförbundet och bestämde att alla kvinnliga badmintonspelare ska spela i kjol för att dra manlig publik till matcherna. Missförstå mig inte nu. Det ska vara tillåtet att vara reaktionär. Jag vill inte förbjuda Göran Hägglund från att existera. Men jag förstår inte varför så här extrema åsikter ens tas på allvar. Och det visar hur bakslag har drabbat feminismen och den radikala samhällsutveckling som vi tidigare har kunnat lita på. Uppgiften från överheten, den är att få människor att tro att en stark gemensam sektor, solidaritet och rättvisa är gammaldags och förlegat. Att ett solidariskt samhälle hör till forntiden. Att jämlikhet inte är möjlig. I själva verket så är det ju tvärtom. Det solidariska samhället är någonting nytt och unikt i världshistorien. Det är det som representerar hoppet om frihet. Och
som innebär att ingen ska behöva kröka ryggen för någon annan. Nu framställs en återgång till det gamla klassamhället där kvinnans plats är i hemmet som någonting nytt. Det är en kvinnofientlig politik som bedrivs nu. Det är en politik som minskar jämställdhet och jämlikhet. Det är gammaldags unkna värderingar som leder till en ännu större underordning av kvinnor i vårt samhälle. Och vi som samlas här idag, det är vi som arbetar för ett jämställt samhälle och ett jämställt föräldraskap. Det är vi som står för det moderna, det jämlika, det frihetliga samhälle som högern avskyr. Det är vi som tar fighten mot kapitalets makt. Det är vi som vill utöka demokratin på alla områden i samhället. Vi är stolta feminister och socialister. Demonstranter, regeringens så kallade arbetslinje innebär ju massarbetslöshet. Och så bidrag till de rika förstås. Reinfeldt är väldigt bra på att snacka arbetslinje men väldigt dåligt på att leverera jobb. Högeralliansen, Socialdemokraterna och Miljöpartiet lider dessutom av samma sjuka. De har underordnat sig den europeiska unionens ekonomiska politik och försvarar ekonomiska regelverk som ensidigt är inriktade på att bekämpa inflationen och som därför försvårar kampen mot arbetslöshet. Politiken just nu, den går ut på att försöka få de arbetslösa att söka så många jobb som möjligt. Syftet är att sänka löner och skapa låglönearbetsmarknad. Istället för att satsa på fler jobb så har regeringen satsat stort på så kallade jobbcoacher. Ett stort antal oseriösa företag har anlitats. Till exempel de som ägnar sig åt olika former av ovetenskapliga terapimetoder som så kallad neurolingvistisk programmering eller healing. Flera av de företag som har fått kontrakt i miljonklassen ägs och drivs av personer med konkurser och skatteskulder. Det borde ju vara självklart att skattemedel inte ska gå till ekonomiska brottslingar och charlataner. Men tyvärr, den här regeringen känner inga gränser för att kasta bidrag till rika personer och göra dem ännu rikare. Alternativet till högerns politik, det är att bekämpa arbetslösheten, inte de arbetslösa. Det görs genom en offensiv ekonomisk politik. Investeringar i bostäder. Investeringar i infrastruktur, framförallt järnväg. Investeringar i välfärdssektorn som skapar jobb och gynnar en livskraftig utveckling i hela landet. Satsningar på forskning och utveckling av modern energi och miljöteknik. Vi vill avskaffa jobbcoacherna och låta Arbetsförmedlingen förmedla arbeten istället. Det behövs nya ekonomiska regelverk som ska ha som främsta uppgift att bekämpa arbetslösheten. Regeringen står för en arbetslinje utan jobb. Vi demonstrerar för jobb och arbete åt alla. Vänner, det är omval i regionen den 15 maj. Och jag kan meddela att alla inte vet om det. Jag har nämligen varit runt lite grann i regionen ett par dagar. Och en av de vanligaste frågorna är, va? Ska vi rösta igen? Då är det rätt nödvändigt att vi faktiskt jobbar i 2 veckor stenhårt nu. För att så många som möjligt blir medvetna om att regionen har hand om några av de viktigaste frågorna för alla medborgare. Det handlar om kollektivtrafiken, det handlar om infrastruktursatsningar, det handlar om kultursatsningar och inte minst så handlar det om sjukvården. Nu drivs vårdcentraler i allt större utsträckning av privata företag. Privatiseringen har ökat kraftigt sedan 2006. Och dessa privata vårdbolag ägs oftast av riskkapitalbolag med säte i Jersey eller Guernsey eller Luxemburg. Deras affärsidé är att köpa upp vårdbolag, maximera vinsten och sälja med förtjänst. Långsiktighet för riskkapitalbolag brukar handla om mellan 5 och 7 år. Förra året försvann 4 miljarder kronor
i vinstutdelning till dessa riskkapitalbolag istället för att användas i vården. Vi skulle ha kunnat anställa 10 000 sjuksköterskor för de pengarna. Sverige har internationellt sett en bra sjukvård, men skillnaderna i medellivslängd och hälsa mellan olika samhällsklasser ökar. Dessutom ökar skillnaderna mellan kvinnor och män. Kvinnor är mer sjuka och söker vård oftare än vad män gör. Samtidigt drabbas kvinnor oftare av felbehandling och av biverkningar av läkemedel. En del borgerliga politiker tror att privatisering av den gemensamma sektorn leder till att jämställdheten ökar. Hör här vad centerledaren Maud Olofsson har sagt. På samma sätt som de flesta byggföretag drivs av män är det rimligt att förvänta sig att välfärdsföretagande kommer att bli en företagsbransch där kvinnor står starka, så sa hon. Som vanligt så har hon ingen koll. Det är inga små företag som bedriver sjukvård i Sverige, Maud Olofsson. Det är stora bolag som Ambea, Capio, Aleris. Och granskar vi de här tre stora så finner vi att deras styrelser består av män, män och åter män. Maud Olofssons prat om kvinnors rätt att starta eget i vårdbranschen har bara inneburit mer pengar och starkare maktpositioner till manliga styrelseproffs och riskkapitalister. Det säger vi, det är inte rimligt. Därför inga privata vinster inom vården. Men den bästa vården, det är ju den som gör att vi håller oss friska. Men säg det riskkapitalbolag som har intresse av att arbeta med förebyggande hälsoarbete eller folkhälsa. Då minskar ju den marknad som de tjänar pengar på, nämligen att människor behöver vård. Där är ett utmärkt argument för all privatisering av vård. De vill tjäna pengar och därför vill de att vi ska vara sjuka. Och vi säger istället, satsa på det förebyggande hälsoarbetet. I riksdagen har vi presenterat 1 miljard som ska användas till att förbättra arbetet mot olika folksjukdomar. Diabetes och KOL hör till dem. För att förbättra kostvanor, för att förbättra motionsvanor. Ett bättre förebyggande arbete mot ohälsa är också ett viktigt steg mot världens bästa sjukvård. Och ni vet att sjuksköterskor oftast, till skillnad från läkare, måste ta tjänstledigt med studiemedel om de vill vidareutbilda sig och specialisera sig. Och en specialistsjuksköterska tjänar i genomsnitt ungefär 6% mer än en vanligt utbildad sjuksköterska. Och då finns det väldigt lite ekonomisk motivation till att specialisera sig och vidareutbilda sig. Därför föreslår vi nu i riksdagen att sjuksköterskor ska ha möjlighet att specialisera sig med en ersättning på 80% av sin lön. Den här satsningen, den kostar ungefär 860 miljoner kronor. Men den är väl värda pengar för att höja kvaliteten inom vården och kommer också att skapa nya jobb genom att vikariat tillsätts under utbildningstiden. Så demonstrerar vi idag för världens bästa sjukvård. För allas rätt till välfärd. Vi säger lagen om skatteflykt måste göras om så att den omöjliggör för skattesmitare att bedriva sjukvård i Sverige. Vårdcentraler ska etableras där behoven är störst, inte där bolag kan tjäna mest pengar. Vi vill förbjuda privata vinstintressen inom vården, för vi säger av var och en efter förmåga, åt var och en efter behov. Och har man den utgångspunkten,
Då borde det vara självklart att avsätta resurser för att bygga bort de tillgänglighetshinder som finns i vårt samhälle och som utestänger människor med funktionshinder från att leva livet på lika villkor. Det är skamligt att inte mer har gjorts för att leva upp till riksdagsbeslutet om att Sverige skulle vara ett land tillgängligt för alla senast 2010. Därför uppmanar jag er, alla ni tusentals som demonstrerar idag, gör om det den 4 juni. Gå med i tillgänglighetsmarschen och visa att vi inte accepterar ett samhälle med trösklar och hinder. Några av dem som har störst behov av hjälp och stöd, det är de flyktingar som söker sig en fristad från förtryck i andra länder. Det påstås ibland att vi har en massinvandring i Sverige. Det är inte sant. Däremot har vi en massavvisning av människor i behov av skydd. Människor avvisas från Sverige till förtryck och krig i Iran, i Eritrea, i Irak, i Palestina, i Afghanistan och i Somalia. Kvinnors asylskäl prövas inte. Barn skiljs från sina föräldrar i år 2011. Både Sverige och EU bygger murar för att hindra människor att komma hit. Här i Göteborg har Vänsterpartiet samarbetat med Ain't I a Woman, kampanjen för papperslösa kvinnors rätt till skydd. Det har resulterat i att Göteborg som första kommun i Sverige har tagit beslut om att stadens kriscentrum för kvinnor, liksom de ideella kvinnojourerna, ska ta emot våldsutsatta, papperslösa och gömda kvinnor. De här kvinnorna, de ska kunna vända sig till socialtjänsten utan att riskera avvisning. Det här beslutet, det har Göteborgs stad fattat på grundval av de mänskliga rättigheterna utifrån FN:s deklaration om att avskaffa våld mot kvinnor. Det här borde förstås gälla alla kommuner. Ta Göteborg som exempel och stå upp för kvinnors skydd. Men vi vet att papperslösa står längst ner på samhällsstegen och deras rättigheter ifrågasätts av många. Rasismen gror i ett samhälle där klassklyftorna växer. Många människors berättigade ilska över att leva i ett samhälle där de ständigt känner sig som förlorare. Det ska vi möta med en vänsterpolitik som aldrig tvekar om asylrätten men som samtidigt utmanar den ekonomiska makten och den politiska eliten. För till skillnad från rasisterna så sparkar vi uppåt, inte nedåt. Ja, vänner, här står ni och duger. För ni gör ju det, vad regeringen och Reinfeldt än säger. Och ändå så lyckades vi inte bli tillräckligt många för att genomföra ett framgångsrikt val. Valet var ett nederlag. För oss i vänstern, för arbetarrörelsen, för alla som ville se en förändring. Det rödgröna regeringsalternativet vann inte regeringsmakt. Vänsterpartiet gick inte framåt. Och ett högerextremt parti tog plats i riksdagen. Det är klart att det inte går att säga någonting gott om ett sådant valresultat. Men vad det nu handlar om, det är att vi tillsammans måste dra rätt slutsatser av de högervindar som också har nått vårt land. Och den första lärdomen bör vara att vi måste tala om hur vårt Sverige ska se ut i framtiden. Och vi måste göra det på ett sätt som människor känner är möjligt att genomföra. Och låt oss börja med en feministisk uppryckning. En uppryckning som leder till att bakslagen i kampen för jämställdhet rullas tillbaka. Rätt till heltid, lika lön, barnomsorg på obekväm tid, arbete mot mäns våld mot kvinnor, kortare arbetstid, delad föräldraförsäkring. Det finns hur mycket som helst att göra och det är vår uppgift att göra det. Och det är också dags att garantera trygga anställningar med lön att leva på. Arbetsgivarnas makt över arbetsplatserna måste brytas. Vi måste också bekämpa de fristående skolor och det fria skolvalet
som tillsammans med kommunaliseringen av skolorna har lett till att segregationen har ökat och som har försämrat möjligheterna för arbetarklassens barn att tillägna sig en bra utbildning. Nu är det dags för en skol- och utbildningspolitik som bygger på insikten att allas behov av utbildning kommer att öka och att rätten till kunskap för alla måste sättas främst. En sån politik, den skiljer sig rätt mycket från majoren Björklund. För den politiken, den ställer högre krav på allas studieresultat. Bättre förutsättningar för lärarna att se till att alla får bättre utbildning. Och en starkare styrning så att skolorna uppnår resultat. Och självklart också ett förbud mot vinstintresset i skolan som lett till att riskkapitalbolag där också berikar sig på elevers rätt till utbildning. En likvärdig skola för alla barn. Så, då är jag klar med min inledning. Nej, det är inte så illa, jag lovar. Ni här i Göteborg och Göteborgsregionen vet också att rätten till en bostad är en välfärdsfråga. Det gemensamma ansvaret för en social bostadspolitik måste återupprättas. Byggandet av hyresrätter måste öka och allmännyttan måste stärkas. Och så behöver vi en klimatpolitik värd namnet. Och den klimatpolitiken, den kan aldrig innebära att man accepterar att kärnkraft ska ersätta kol, olja och fossilgas. Kärnkraft behöver uran. Uran är en ändlig resurs. Vi ska inte låsa fast oss i icke förnybara energikällor när vi gör oss av med de gamla. Vi ska bygga sol, vind, vattenkraft, biobränsle. Det finns alternativ som ska byggas ut. Och det finns ingen säker kärnkraft. När en olycka eller en naturkatastrof inträffar, då är kärnkraften ett hot mot allt levande. Vi har sett det tidigare i Tjernobyl, på Three Mile Islands i Harrisburg. Och vi ser det just nu i Fukushima i Japan. Och dessutom så framställs i kärnkraftsproduktion ett radioaktivt avfall som är farligt i 100 000 år. Det är möjligt att Jan Björklund och Maud Olofsson påstår att de tar ansvar för byggandet av ny kärnkraft i Sverige. Men även om de tror att de kommer att leva länge så vågar jag lova att det går inte att ställa de två till svars om 1000 år, om 10 000 år eller om 100 000 år. Vi demonstrerar nu för en klimatpolitik värd namnet och för kärnkraftens avveckling. Om ni ser någon som går runt med en bössa i handen, så se till att länsa plånboken. För då är det förhoppningsvis i varje fall Vänsterpartiets första majinsamling som i år går till Ship to Gaza. Kolla först för säkerhets skull. Gazaremsan är idag isolerad och det råder akut brist på medicin, sjukvårdsmaterial, byggnadsmaterial. Ship to Gaza bryter blockaden genom sin praktiska solidaritet och därför bidra till att bryta blockaden, bidra till att motverka den israeliska krigföringen mot det palestinska folket. Men det finns andra saker som har hänt den senaste tiden som berör oss djupt. Den 17 december förra året gick Mohamed Bouazizi ner till centrum i den tunisiska staden Sidi Bouzid. Han tände eld på sig själv. Han gjorde det i ilska över de trakasserier som var en del av diktaturens vardag i Tunisien. Hans förtvivlade aktion fick fler att visa sin längtan efter ett samhälle som respekterar mänskliga rättigheter och där social rättvisa råder. Mohamed Bouazizi fick många efterföljare. De
De senaste månaderna har vi sett en våg av folkliga protester i Nordafrika och Mellanöstern. Varje vän av demokrati och frihet har haft all anledning att glädjas. I några av vår tids mest hårdföra diktaturer har folken rest sig. Vi har sett ett överväldigande mod när människor riskerat livet för sin frihet. Men vi har också påminnts om att det inte finns något starkare än när många människor går ihop för förändring. De folkliga revolutioner som vi har sett i Egypten och Tunisien och som vi hoppas ska kunna se i Jemen, i Syrien, i Bahrain, i Libyen, de sker inte tack vare ett stöd från omvärlden utan ofta trots att den rika världen i åratal har blundat för regimernas brott mot mänskliga rättigheter. Den borgerliga regeringen och tidigare socialdemokratiska regeringar har varit med och beväpnat många av de regimer som nu bekämpar sin egen befolkning med vapen. Sverige måste sluta exportera vapen till diktaturer och förtryckarstater. Allt stöd till folken och revolutionerna i Nordafrika och Mellanöstern. Så, kamrater, det finns en del att demonstrera för, inte bara emot. Efter år av högerpolitik och decennier med avregleringar och ökade klyftor så är det dags för alla oss som avskyr det Sverige som nu växer fram att börja förbereda oss för samhällsförändringar. Jag har en idé om ett bättre fungerande samhälle där samhällsnyttan alltid är viktigare än kortsiktig lönsamhet. Jag vet att demokratin kan utökas på bekostnad av kapitalets makt och på bekostnad av ökade orättvisor. Jag vet att det går att skapa ett jämlikt och jämställt samhälle. För det är bara så vi kan hålla ihop landet och bygga Sverige hållbart. Jag kallar den idén socialism. Kamrater, leve första maj! Fortsätt kampen och glöm inte att gå och rösta den 15 maj. Stort tack, Lasse. Stort tack.